Prinsessan Sofias sorg, älsklingsdesignen slutar. Det plötsliga beskedet från prinsessan Sofias favoritdesigner. Snart 9 år som prinsessa har gjort 39-åriga prinsessan Sofia till en kunglig klädikon. Vad hon än sätter på sig så blir det uppmärksammat. Så det gäller att välja outfits noga, och till hjälp har Sofia sin rutinerade stylist Lotta Karlsson, 64. Det är också under Lottas tid som hovstylist som klänningarna från det ikoniska brittiska klädmärket Vampire's Wife har seglat in i prinsessan Sofias garderob. Alltid glamorösa och så karaktäristiska att det inte går att missa vem som gjort dem. Bland dem som vi har sett på prinsessan Sofia finns 2 i sammetsliknande Manchester, den midnattsblå och den smaragdgröna, som snabbt har blivit kungliga favoriter. Och kvinnan bakom Sofias stilsuccé? Ja, det är stjärndesignern Susie Cave, var modeimperium länge växte med rekordfart. Men nu är det slut, Vampire's Wife lägger ner, med omedelbar verkan, det meddelar Susie helt oväntat. Och skälet uppges vara ekonomiska problem. Prinsessan Sofias klänningar från Vampire's Wife. Med priser mellan 10 000 och 22 000 svenska kronor har det ju varit väldigt dyrt att köpa dessa klänningar, och prinsessornas power shopping har inte räckt. Så nu är framgångssagan alltså över för Vampire's Wife och prinsessan Sofia är inte den enda som sörjer. Även kronprinsessan Mette-Marit och prinsessan Kate har varit fans, så pass att klädkrocken ibland har hängt i luften.